Lotta Engberg får inte träffa barnbarnen, chocken efter döttrarnas beslut, snopet. Lotta Engberg frigjorde sommaren från jobb, för familjens skull. Men nu visar det sig att det inte blev så mycket häng med barn och barnbarn. Artisten och programledaren Lotta Engberg, 61, är van vid ett högt tempo. Denna sommar har nämligen varit första gången sedan tidiga tonår som hon tagit ledigt mer än 5 veckor i sträck. Jag sommarjobbade när jag var 13. Jag märker ju själv att jag taggat ner. Man hinner uppleva saker, har den forna Lotta på Lisebergsstjärnan nyligen sagt i en intervju med Expressen. Relationen med tv-doktorn Mikael Sandström är en av orsakerna till detta plötsliga val att dra ned på tempot lite. Jag kan inte säga att jag hade slutat med allsången om jag inte hade mött kärleken. Men förmodligen är Mikael en bidragande orsak. Jag vill helt enkelt tillbringa mer tid med honom och kommer nu för första gången i mitt liv vara ledig hela 6 veckor i sträck. Jag älskar ju egentligen fart och fläkt, men nu börjar jag landa i känslan av att vara ledig och fy fasiken vad det ska bli skönt, sade Lotta inför sommaren till Hemmets Journal. Lotta Engbergs plan gick i kras, döttrarna lämnade landet, lite snopet. En annan viktig anledning var familjen. 61-åringen har nu hela 6 barnbarn i åldrarna 6-10 år, och vill se till att umgås så mycket som möjligt medan hon har hälsan i gott behåll. I en ny intervju i Expressens helgbilaga berättar Lotta hur sommaren till slut blev. När jag sa till Mikael häromdagen att solen strålat hela sommaren så sa han bara men Lotta, det har den inte. Men i mitt huvud har den det, säger Lotta till tidningen och fortsätter utveckla. Vi har gjort så mycket roliga saker, vi har haft bröllop i familjen och en massa annat skog. Så allt är bara skolsken för mig. Jag är full av energi. Men planerna om att hänga mer med barnen och barnen gick inte riktigt som tänkt, förklarar Lotta vidare. Tanken var att jag skulle få hänga med barnbarnen men plötsligt så skulle båda mina töser åka på semester till Spanien så det var lite snopet.